Ja, men välkommen, nu är det Kungliga Kas extravaganza. Vi firar en gammal vän som ni kommer se snart. Och vi kör ju Kungliga Kas som vanligt på fredagar. Alltid på fredagar. Men nu kör vi live och vi har ju Rättvik, travet. Och vi är extra många, vi får hålla oss korta. Vi säger vem som är kung och spik eller kass och vem som eventuellt kan vinna. Vi rivstartar Friberg. Avdelning 1 har vi nummer 1, va? 19%, no pressure. Andreas Lövdahl kör. Vad tror du om det? Klass 2-försök, 2640 volt. Tvärkast, galoppkusk. Det här vinner nummer 4, Mighty One, med Emilia Leo. Mighty One, kort och koncis. Det gillar vi. Vad säger du, herr Svensexy Oscar? Ja. Vad säger du? Jag ser Kassi också. 2 eller 5 vill jag varna för. Det är det jag har. 2 eller 5, Digital Eye eller Securi Frö? Erik Adelsson. Jimmy, vad säger du? Jag ser Kassi också. Jag håller med dig där. Det är tvåan, Securi Frö. Jag tror att Securi Frö tar det. Det är Adelsson upp där. Och, nej, han är bra. Jag gillar han. Sträcka på skulle jag säga också. Ja, det skulle jag också. Det är inte lätt att slappna. Nej. Vi har 4 kass. Vad säger Pogge? Klappkass säger jag. Många hästar där, men jag tror Digital Eye vinner ändå i slutet. Björsarop. Härligt. Vad är bra? Vad säger du? Kass spännande på 11, The World's Mind, som satt fast senast, eller sparat senast på V75. Bara fått runt om nu och ja, varför inte? Yes, jag ser också Kastel. Orutinerad kusk, orutinerad tränare, spår 1, ledarvolten. Nej, jag ser Kastel. Jag tror The World is Mine vinner. Nummer 11, 10%. Tackar, säger jag. Mm. Vi går vidare till avdelning 2. Här har vi 2140 autostart. Vi har ju en favorit som heter Van Gogh ZS, 27%. Jag kan börja. Jag säger Kass. Jag tror att det kan bli att han blir luggad på spets och därför tror jag att Summit Insight vinner med Örjan och Redén. Vad säger du, Jimmy? Jag säger också Kass. Jag tror inte han klarar det. Jag tror däremot på Viking Brodde galopperar, ja, han kan göra det, är lite osäker. Men han får rygga nu, han kan få en fin rygg. Och jag tror han kan ha det. Jag tror det. Viking Brodde säger jag. Vad säger Oskar? Jag går vidare, jag tar kung på den här. Är det så? Eller Lappenkulta. Är det en kung? Häst eller? Ja, det har varit Lappenkulta idag. Det är, jag tror att han håller ut Ingo från spett. Tror och hoppas att det blir för mycket körning. Så han tar spett och slut. Spets och slut, härligt. Vad säger Jocke då? Jag säger klappkast. Det här är spets och slut på supermannen från Finnböle, Ingo. Tack för bilen. Härligt, vad säger du då? Jag är inte kluven, men jag säger kast. Jag tror dels att Ingo kör och tar spets så blir det väl Summit Insight eller Vicky Brodde som vinner. Så blir det. 8-9, Pogge då? Jag säger Lappinkulta på den. Alltså Robert Berg kan inte köra bil, kan han inte göra, men häst kan han köra. Den här vinner. Jag kommer bara vinna den här. Svinbra häst. Härligt. Klara besked. Sen går vi vidare till gulddivisionen. Vi har ju ett ganska skitdåligt lopp. Och det är ju favorit som är Million Dollar Rhyme. Erik Adelsson som kör Fredrik B. Larsson. Tycker att det är otroligt dåliga hästar faktiskt. Och, men det är Ego Boys som är inne, va? 640 ja. Autostart. Och det är ju, vi läser 44%. Vad säger du om den, Jimmy? Du som tycker att det också är ett dåligt lopp. Jag tror han vinner, alltså, eller? Jag gillar Million Dollar Rhyme, men jag tror inte han vinner. Jag tror inte det. Nadal Bruna inte jag har det. Jag tror att Goop kommer upp där. Jag tror på Goop där. Jag tror han fixar det med Nadal Bruna. Han var bra på slutet ändå också. Jag tror han fixar det. Goop, vad säger Pogge då? Du som gillar Goop. Jag tycker Goop också är bättre. När jag säger Kassa så. Jag tycker Goopen är bättre hästen då. Så jag tror på Goopen. Nadal igen? Ja, Nadal. Oskar, är de tok i mössan eller vad säger du? Nej, jag är inne på samma spår. Nadal också? Ja. Million Dollar Rhyme. När vann han senast? Först och främst. Det är ett tag sedan. Det är jättetag sedan. 44%. Nej, det är för mycket. Nej, så gardera, men Nadal är första hästen för mig. Hur gammal är Nadal tror du, Oskar? 13, 122 år. 11 år. Men han är pigg ändå. Han är pigg. Jättebra. Vad säger de grabbarna Nadal? Absolut kan vinna, men nej, jag tror att det blir tokkörning här och jag tror att det kommer gardera många hästar.
Ja, inte bok på kan vara spännande om den är fin traven. Ja, men jag kan fortsätta. Jag ser också kast på 44% på den. Alltså absolut kan vinna. Betting Rebbe kan köra. Ja, men det kan vi spets och husa chans. Men jag ser också inte Boko. 10% med Lennart som nu är andra starten efter lite vila. Så jag ser det. Vad ser du, Jocke? Nej, jag öppnar bira. Gör det? Trött på Rantanell. Jag hatar den här hästen egentligen. Men du har ju suttit hela gåkvällen och sagt att det är klart. Jag vet, men det möter ju för fan bara åsnar. Ja. Det är klart. Det är klart. Yes, härligt. Klara besked. Jag hoppar vidare till avdelning 4. Vi har Kallbosloppet, Tjockisloppet. Vi har 640 voltstart. Och favorit är Järvin SK. Örjan Kihlström mot Stian Elesen. Här säger jag kung. 22%. Spets och slut. Den här är klar. Tackar. Epe, får du med? Jag säger kass. Jag säger spets och piltavla säger jag. Jag hittar ingen. Ja, det kan vara 12 stumne 4 som det tycker jag finns. 9% på den just det, är bra. Du brukar ta alla, men idag tar du 3. Ja, 8. 8. Pågå då? Jag tycker den här är sämre än sämst. Ingen bra spiker inte. Ta med många hästar. Men jag tycker Modson ska med i alla fall. Det enda jag har. Modson. Jimmy, vad säger du om Modson? Nej, Modson skulle jag nog inte ha med, tror jag. Jag skulle ta med många. Jag säger Kass i alla fall. Det gör jag. Jag skulle ta med ett gäng hästar, skulle jag. Men Sumbonova är min första häst. Sumbonova, gruppen igen. Jag säger också tvärkast. När vann den senast? 2 år sedan eller någonting sånt. Ja. Nej, Belfax. 14. Det skulle vara ungefär. Belfax. Nu var inte frågan om han har vunnit senaste åren, utan nu var det ju frågan om han ska vinna morgon. Oskar har missförstått den, lite ny kant, men ja. Misstag kan alla göra. Men Jocke, vad säger du? Tvärkass. Ta alla ni har råd med. Ja, enkelt. Han gör en klassisk lundi. Ta alla. Vi hoppar vidare till avdelning 5. Vi har ju klass 1 försök. Vi har 1640 auto. Och rätt så klar. Ganska superklar favorit, va? Vad heter han, Epe? Perpetuate, eller vad heter han? Rejos häst. 61%, vad säger du? Nej, jag säger kass. Jag kan inte alltså spika en sån här lite osäker. Superkass, eller? Ja, lite osäker trav och sådär. Men Axel Wind kan vi vinna, tycker jag. Så har vi ju I Find My Way Home Örjan på spår 11. Kan skrälla till. Härligt. Vad säger Jimmy då? Jag säger också kass. Det gör jag. Jag tror på bergarna. Kondior. Jag tror det är första hästen. Jag tror I Follow My Way Home är, jag skulle ha med den också, det skulle jag göra. Så jag skulle inte spika här, men ja, kom det i ordning. Ja, jag tror det är min första. Härligt. Jag kan också säga, kast på den favoriten, jag tror inte han vinner, jag tror kom det i år vinner, 9%. Mm. Tack säger jag. Vad säger Jocke? Nej, jag tar upp kungen igen. Jag kör Lundes roll idag med storfavoriterna. Men den här är klar. Ja, vi har varit på finlandskryssning och man tror att du har fått ett kallsup i Smålandshavet, men det har du inte fått, Jocke. Men vad säger Pogge då? Vad säger du om Jockes kung? Den är bra här, men jag säger kassen då, ja. Jag vill nog med Axel Wind. Jag kan säga Condior för kort för honom och Alpine Way Home för dålig. Den är klappkassen. Så nej, dålig favorit. Axel Wind tror jag vinner. Vad säger Oskar då? Jag fortsätter på det. Kass också. 61%, nej. Visst. Bästa hästen, ja. Men till 61%, nej. Axel Wind och Condior till oss. Helt klart. Härligt, vi hoppar vidare till avdelning 6. Dagens dubbel 1. 2640 voltstart. Sommartravets final, härligt. Kul lopp och rätt så klar favorit är väl på Spotiva, va? Cyberlane. 45% Jocke. Ja, det kan han ju få ha. Jag tycker att den är kass, jag gillar inte den hästen. Jag tror Björn Goop vinner från ledningen med nummer 3. GG Stitch. Yes, jag kan fortsätta. Jag ser också att det är kastfavorit. Jag tror också GG Stitch. Spets och slut. 22%. EP. Jag håller med. Jag säger bara det. Håller med? Pogge? Nej, jag håller inte med. Jag tycker det är en kung, ja. En lappenkulta. Cyberlane, travsäker, vinner den här. Bästa hästen i loppet. Stenklar. Tackar. Jimmy? Nej, jag håller inte med den. Jag säger kass. Jag har
Jag tippar ju Missile Hill som vinnare på Elitloppet när vi körde den. Jag står kvar. Var inte bäst då? Nej, det var han inte. Nu får han ryggar, han kanske kan få en fin rygg, ta det lite lugnt. Var väl inte ens med? Nej, det var inte. Men varför? Han vann inte. Jag gissade innan det. Men jag tror Missile Hill kan ta den. Jag tror fan det. Jag tror han får en fin rygg där. Och jag tror Örjan fixar det bakifrån. Härligt. Tippar det här som inte var med i Elitloppet som vinner, då är man ute på riktigt hal is. Men ja, Oskar, vad säger du om Jimmys kunskaper? Har något att jaska eller? Ett lås här, Cyber Lane i Civil. Du kör två lås där? Ja. 9-10. Ja. Gött, kör vi så. Hoppar vidare till sista avdelningen, där har du många strykningar. Men det är i alla fall 21-40 autostart i bronsdivisionen. Vi har klar favorit Frode S, Björsagop, 44%. Vad säger du, Jocke? Kass, Kate Baldwin är klar. Jag säger Kass, Kate Baldwin är klar. Jag kan fortsätta där. Jag säger Lappin. Spik. Nej, men helg gärna med. Enkelspets, seger, sena. Så jag tog på likadant imorgon. Jag tänkte fortsätta på föregående talare. Ja. Kass. Sacka Kepö, jag avbryter. Baldwin är klar. Baldwin är klar. Ja. Vad säger Jimmy då? Jag tar upp min färsta kung idag. Ja. Lappenkultan. Jag tror Frode S vinner. Jag tror Gopen fixar det jätteäckligt. Då ställer en fråga till Epo Jimmy. Tror han tar spets av eget initiativ eller att han kör sig till spets? Jag tror han kör sig till spets. Härligt. Mm. Vad säger Pogge då? Jag säger också. Lappin! Klar! Ingen mer vill säga. Ligger Björsagop. Du med Björn Goop eller? Ja, Björn Goop kan även köra häst alltså. Han har bra hästar också. Vinner skitmycket lopp. Bra procent också, segerprocent. Han vinner. Ja, 44%. Ja, men vi säger så och så tackar vi för oss. Och så ska vi köra vidare mot nya höjder. Skål! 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 Tack. Skål! Hej.